Det blåser bra. Men det är grant, eller hur? Det måste vara en önskeplats för en vårdare där. Vi har ju levat här ganska länge. Man återvänder till platsen för brottet så att säga. Och begår nya brott. Ni ser trött ut. Överastränger inte. Jag menar vår råd är rekommendabelt med viss försiktighet. Ungdomen är ju mera hårdhudad än. Ja, jag vet vad jag talar om. Mitt namn är Hedbrandt, kurator. Jag tummar på skälarna och vänder ut insidan. Och vad får man se? Ja, det behöver inte tala för er. Ni är ju konstnär, ni känner män på hjärtat. Stämmer inte sätta era ansiktsstudier för att inte tala om självporträtten. Varför ser ni på mig sådär? Blir ni hon? I nerven och olag? Något som plågar? Håll käften! Håll käften!